está? So, Harvey, how are you? X, och sen B är ju 4. Därför att 16, 4 upphöjt till 2 är ju 16. Så har vi x upphöjt till 2, så tar jag med 16. Då har vi x, sen x där, minus 4 där, plus 4. Ni kan hela tiden multiplicera dem tillsammans, den här 2, så får ni också produkten x upphöjt till 2 minus 16. Okay. B. Vårt A är Y. Vårt B är ju 6. 6 upphöjt till 2 är ju 36. Så har vi Y upphöjt till 2. Så tar jag med 36 är. Så har vi X. Är Y där? Inte X. Y där. Minus 6 plus 6. C. Vårt A är A. Vårt B är ju 3. 3 upphöjt till 2 är 9, så a upphöjt till 2 minus 9 är lika med a där, a. Och sen har vi plus 3 minus 3.